mycket fina lopp idag, nämligen Drottningens pokal, Konung Gustav den femtes pokal och så Algot Scotts minnespris. Tre huvudattraktioner alltså i veckans V65. Och vi börjar med Drottningens pokal, V65s första avdelning, distansen 2140 meter, favorit nummer 3 Kristin Palema och struken nummer 5 Roka. Nummer 3 Kristina Palema alltså på väg till ledningen då, det är galopp från början på nummer 6 Kind Attention. Kristina Palema i ledning före nummer 1 Persiana, nummer 2 Quick Ami. Så följer som fjärde häst nummer 7 Nilan Viking, därefter är sedan nummer 4 Santa Pride. Snett invändigt Santa Pride har vi nummer 9 Grace Broline, därefter följer nummer 11 Fanny Lay. Därefter i sin tur nummer 10 Irania Pride, 12 Girl Wilson och 8 Glowing Broline. Kristina Palema alltså i ledningen på väg upp mot första 500. Som körs efter 1:16. Nummer 3 Kristina Palema alltså i ledningen. Nummer 7 Nilan Viking utvändigt om sig. Så följer nummer 1 Persiana som utvändigt om sig har. Quick Ami nummer 2. Där är sedan nummer 9 Grace Broline, nummer 4 Santa Pride, nummer 11 Fanny Lay, nummer 10 Irania Pride, nummer 12 Girl Wilson och nummer 8 Glowing Broline. 90 000 kronor i första pris alltså i Drottningens pokal för fyraåriga ston. Man kör första varvet efter 1:17 och det är Kristina Palema som gör det med nummer 7 Nilan Viking utvändigt om sig. Nästa par nummer 1 Persiana, nummer 2 Quick Ami som ser väldigt fräsch ut, så sticker nummer 4 Santa Pride då. Till attack via tredje spår alltså nummer 4 Santa Pride som är mycket stark. Var mycket bra också i kvalet hit till Drottningens pokal precis som Kristina Palema och Quick Ami som följer med där nu. Också Quick Ami ser väldigt fräsch ut. In på sista långsidan nummer 3 Kristina Palema med nummer 7 Nilan Viking utvändigt och Santa Pride i tredje spår. Så är det nummer 1 Persiana som har nummer 2 Quick Ami utvändigt om sig och så är det en liten lucka då ner till nummer 10 Irania Pride. Kristina Palema i ledningen. Nilan Viking, Santa Pride. Man kör första fem på sista varvet efter 1:15. Kristina Palema med Nilan Viking, Santa Pride. Då ser det Quick Ami. Persiana kan inte vara med längre. In på upploppet då med nummer 3 Kristina Palema alltjämt i ledningen. Nummer 7 Nilan Viking och längst ut kommer nummer 4 Santa Pride. Det är Kristina Palema, det är Nilan Viking och det är Santa Pride. Så kommer Irania Pride också men det är långt fram. Det är nummer 3 Kristina Palema, det är nummer 7 Nilan Viking och det är 4 Santa Pride. Kristina Palema, Nilan Viking. Mycket, mycket hårt men jag tror att nummer 3 Kristina Palema och Bo Näslund vann. V65s första avdelning, Drottningens pokal nummer 3, Kristina Palema. Jo visst vann nummer 3, Kristina Palema, före nummer 7, Nilan Viking och på tredje plats nummer 4, Santa Pride. Odds 2,05, platserna 11, 15 och 13.